Mattias Rittola gjorde målet för Modo. Mattias, do you prefer Swedish or English? I guess English? Ja, oh, Swedish. Swedish, ja. Du kör svenska, helt okej. Du, vad säger du Rittola? 1-0. Hur speglar det matchen? Nej, men tycker det är en bra hockeymatch här ute. En bra inramning här, full fart från vår håll.